Mer skulle jag berätta, nu ska vi se. Jo, just det, jag råkar ha en Highlander här i julas. Highlander var en film som kom i mitten av 80-talet. Jag trodde ni jag skulle väva in det snyggare, men nej. Men i alla fall, nej, men det började jättedum grej. Det var en helt vanlig tågresa, åkt från Göteborg till Stockholm så här. Och liksom, det är helt normalt så här, man går till restaurangvagnen, köper lite kaffe så här. Man hör dem ropa ut de här högtalarna så här, att i de tysta sektionerna får man bara hålla samtal på låg nivå. Så går man förbi en sån här tyst sektion, hör ändå att de sitter och pratar om Nobelpriset i litteratur. Så man säger till dem naturligtvis, och så börjar folk börja stöka och slänga väskor och bråka och så där. Sen så plötsligt så står man där med så här blodig Samsonite-väska i handen och konduktören har inget huvud. Och så blir det, nej, men så blir det jävligt så här livat och folk börjar liksom, vem ska nu klippa hål i våra biljetter? Och så tror man ändå liksom så här, ja men okej, så, fine. Det är över nu liksom. Men så visar det sig då att killen är en jävla Highlander liksom. Så jag helt plötsligt måste jag ta ställning till att nu är jag odödlig. Så jag måste gå runt med svärd för att folk utmanar en på dueller till döden dagen ända. Och skitsvårt att komma förbi tunnelbanespärren också när man har en stor jävla sån här. Liksom. Och så måste man förklara för alla. Så, ja, jag har ett jävla svärd, jag är med i en sorts tävling. Så, kan bara finnas en. Ja, någon så illa Highlander. Jag tror att jag ska hålla på med en så. Jag tackar så mycket för att jag fick komma och prata med er. Det var jättekul. Tack för att du blev med.